I kväll kommer det handla mycket om film här i TV4. Dels 7:45 då vi visar den kritikerrosade svenska långfilmen God afton herr Wallenberg från 1990. Där ser vi Stellan Skarsgård i rollen som den svenska diplomaten Raoul Wallenberg. Och därefter 9:45 då ska filmreporten Hans Wiklund summera det gångna filmåret. Och bland andra kommer då Kevin Costner att intervjuas. Ja, och Kevin Costner träffar vi även i kvällens kärleksthriller Revenge som ni kan se 11:30. Men det närmaste ska det handla om Estelles kärlek till Olivslottet.